Då i det 12:e kapitlet av Simon Lindgrens bok, det heter Software, Algorithms and Data och handlar om de tekniska förutsättningarna för nya och sociala medier. Och det som är intressant i det här kapitlet är några nyckelbegrepp här. Så det första är då mjukvara. Och mjukvara är ju då den typen av programkod som hela tiden förändras och som alla tjänsterna är så att säga programmerade i. Och det som är intressant med mjukvara är att analysera vilka mjukvaror som bygger upp sociala medier. Genom att analysera dem så kan man så att säga ta reda på hur och för vem som de här mjukvarorna är skapade helt enkelt. Så när vi surfar på nätet och går in på olika tjänster på nätet, vare sig det är Facebook, Instagram eller Spotify eller vad som helst, så bygger de här i grund och botten på mjukvara som givetvis körs på fysiska datorer. Men mjukvaran är någonting som då gör det möjligt att programmera de här olika affordanserna, de olika funktionaliteterna i användargränssnittet. Och sättet som ett program eller en tjänst är programmerat med hjälp av mjukvara skapar så att säga förutsättningarna för dels användarupplevelsen, så som vi förstår en app eller en webbsida eller sättet som vi interagerar med den. Men det som är viktigare i det här sammanhanget är att mjukvarorna har också så att säga en dimension som är osynlig för användaren. Och vad det som är osynligt för användaren är hur mjukvaran hanterar data in och ut genom så att säga programmen. Och den datan är det som samtidigt då skapar värdet för den som äger tjänsten. Så till exempel, Facebook har en användarupplevelse. Vi kan gå till Facebook via vår webbläsare och vi möts då av ett gränssnitt som vi kan interagera med mjukvaran med. Vi kan ladda upp bilder, vi kan kommentera, vi kan scrolla, vi kan klicka oss fram och så vidare. Men under ytan på Facebook kan man säga så finns det en helt annan aspekt av hur den här mjukvaran är programmerad som så att säga går ut på att samla och processa data som vi genererar när vi använder oss av Facebook. Så till exempel om vi laddar upp en bild till Facebook och vill dela med oss av den så händer det någonting mer med bilden. Förutom att den visas för mina vänner och så vidare och att jag själv kan se den. Den här bilden lagras någonstans. Den här bilden analyseras utav Facebook. Och den här bilden blir sedan en punkt i Facebook där man kan till exempel då lägga till mera information om bilden. Till exempel, jag laddar upp en bild och den får 10 likes. Då kopplas två typer av data till varandra. Bilden kopplas till 10 stycken likes. Och de här 10 stycken likesen kan då användas för att säga om den här bilden är populär eller inte. Eller vem det är som har interagerat med den. Så mjukvaran som så att säga digitaliseringen medför. Framförallt när det kommer till sociala medier. Gör det möjligt för oss att på helt nya sätt mäta hur liksom det är olika typer av innehåll på nätet, vad de har för värde. Och med det menas att till exempel om jag skriver någonting i sociala medier och det får väldigt många likes eller väldigt många delningar eller retweets eller vad det nu kan vara, så säger det här hur många likes jag har fått, säger någonting om hur populärt eller hur intressant eller hur kontroversiellt det som jag har skapat är. Och på så sätt så genereras hela tiden information om innehållet. Och detta är då i någon mening helt nytt för de digitala medierna. Om vi jämför detta med ett program som sänds på tv så tillförs väldigt lite information om det här tv-programmet. Men en uppdatering på Facebook eller en statusuppdatering på Twitter, den får sitt värde genom att
det hela tiden tillförs information om det. Hur populärt är det? Hur stor spridning har det fått? Vem har interagerat med detta? Detta är det som mjukvarorna gör, även om det inte är synligt för oss användare. Det är inte en del av användargränssnittet, om man säger så. Det mest klassiska exemplet, eller det mest berömda exemplet, är hur Google fungerar. Så när vi söker efter någonting på Google, om vi söker efter, vi står här idag, står vi vid Näckrosdammen, mitt i Göteborg. Om vi söker googla på näckrosor till exempel, om det är vårt sökord, då presenteras ett antal sökresultat för oss. Och de här sökresultaten då är rankade. Vi har den första träffen, den andra träffen, den tredje träffen, den fjärde träffen och så vidare. Hur kommer det sig att just en viss hemsida här som handlar om näckrosor kommer före en annan hemsida? Detta bygger på att Google som en mjukvara har en mängd olika mjukvaror som i sin tur då rankar innehållet. Och den här algoritmen eller det här systemet kallas för PageRank. Och det är Googles så att säga sätt att bearbeta sidor på nätet och försöka ranka dem på olika sätt. Vilken är det som är mest relevant för just den här användaren som söker på näckrosor just nu? Vilken sida ska vi presentera först till användaren så att användaren blir som allra mest nöjd över det här sökresultatet? Och för att förstå hur den här värderingen går till, eller hur den här rankningen då går till, som finns i alla möjliga sociala medietjänster så fort vi ska presentera information på ett strukturerat sätt, så tar Lindgren upp i den här boken begreppet algoritm. Och begreppet algoritm är någonting som jag förklarar i en annan video som jag länkar här nere. Det finns en längre utveckling av det här begreppet, men i grund och botten så är en algoritm en serie av instruktioner som på ett eller annat sätt behandlar data. Så i det här fallet då till exempel så kan man säga att om det laddas upp en bild på Facebook och den här bilden får olika likes, så finns det en algoritm som räknar hur många likes det är som den här bilden får. Och sedan så beräknar den med hjälp av antalet likes hur den ska presentera den här bilden i andra sammanhang. Var ska den visas? Hur högt ska den rankas i olika sökfunktioner? För vem ska den visas och så vidare? Baserat på hur andra människor interagerar med den. Så en algoritm tar en typ av data, likes, omvandlar den här datan enligt en serie instruktioner där vi värderar hur någonting ska beräknas, och ut kommer ett resultat, och det här resultatet är då det som presenteras sen för användaren. Ett annat exempel då, Googles PageRank. Så vad Google gör är att Google samlar in en massa saker på nätet. Den så att säga trålar nätet efter information. Och sedan så finns det en grundläggande algoritm. I alla fall så här såg det ut när Google startade. Nu är det mycket mer komplicerat. Men när Google startade så hade man programmerat den här PageRank-algoritmen att gå igenom inkommande länkar. Så algoritmen var en serie instruktioner som sa, ta denna sida, räkna sen hur många gånger andra hemsidor länkar till den. Och basera sedan den här prioriteten i sökresultat baserat på detta. Så algoritmerna är så att säga serier av steg som berättar för datorer, som i sig är ganska dumma, hur de ska värdera och ranka och hur de ska skapa olika typer utav ny data som presenteras för användaren. Och detta gör då att på grund av att sociala och digitala medier bygger på mjukvara som i sin tur innehåller en uppsättning algoritmer för att ranka, prioritera, transformera och bearbeta data, så blir vår upplevelse och vår erfarenhet av de här medierna i någon mån beroende av hur de här algoritmerna
så att säga processar data. Så när vi använder oss av nya sociala medier, när vi använder oss av olika digitala medier, så är hela vår användarupplevelse något som formas och skapas av hur de här algoritmerna är inställda och programmerade. Detta till trots så är jag väldigt ofta de här algoritmerna ganska osynliga för oss. Så när vi så att säga får till oss information så vet vi inte vi exakt vilka överväganden som har skett när man har prioriterat att så att säga visa viss information och dölja annan information. Och detta har gett upphov till en mängd olika komplikationer kan man säga, att vi vet inte längre om hur olika överväganden görs för att visa information för oss. Vi kan ha en idé om det, vi kan läsa på, vi kan studera och vi kan så att säga sätta oss in i hur de här algoritmerna fungerar. Men vi kan aldrig veta precis i detalj vilket övervägande som ligger bakom att just det här typen av innehåll presenteras för mig, men inte det här. Eftersom väldigt mycket av de här prioriteringarna är företagshemligheter när vi går till de här stora företagen. Och vad de här väldigt ofta gör är att de inte bara så att säga prioriterar vilket innehåll som ska visas, utan algoritmerna är också designade för att räkna ut hur publiken är beskaffad. Så till exempel, det laddas upp en bild på ett visst typ av innehåll, en bild på en näckros. Och sedan så analyseras då vilka det är, vilka personer, vilka individer det är som interagerar med den här bilden på en näckros. Och det säger någonting om de här personerna. Om jag väljer att lajka en bild på en näckros, då säger det någonting om huruvida jag är intresserad av näckrosor eller inte. Och den informationen är väldigt värdefull, speciellt då när det kommer till produkter av något slag som vi kan köpa och sälja. De här näckrosorna är tyvärr inte till salu, men låt säga att jag gillar en ny stereo, eller jag gillar ett program som visas på Netflix, eller jag gillar någon ny typ av gadget som jag kan köpa och ha hemma. Då är den här informationen väldigt viktig, för då kan det vara så att jag är en potentiell köpare. Eller så är det så att jag och mina vänner, alltså andra personer som jag är kopplad till i sociala medier, kan vara intresserade av ett visst inköp. Så sociala medier, deras mjukvara, inklusive deras algoritmer, försöker extrahera information inte bara om innehållet utan också om användaren. Och när vi vet en massa saker om användaren, då har vi skapat någonting som är väldigt värdefullt och någonting som går att omsätta till kronor och ören. Och här hittar vi anledningen till varför dessa stora teknikföretag är några av de största företagen som vi har i världen.